Tjena, då tror jag att vi är online här. Jag tänkte bara säga några rader om det specialprojekt som jag har lagt upp här på Funded by Me. Jag är alltid nyfiken på den här typen av saker och vill testa hur saker och ting fungerar, den digitala revolutionens verktyg. Men det är inte därför som jag gör det här, utan för ändamålet självt. Läs texten här intill så får du veta allting som du behöver veta. Det här är din chans att göra någonting för en person som jag tror kommer att kunna utföra stordåd för andra människor. Bara hon klarar maj månad 2011 först. Det är bara vad det handlar om. 100 spänn. Jag lovar att du kommer att se någon typ av avkastning från denna investering som du gör i en fantastisk person. Så jag hoppas att du vill göra det. Ha det bra. Hej.